eneste sekund i detalj, men icke kun det, miljoner visar vår, alla inkarnationer, allt vad vi har upplevt. Och så det är komplementärt till det riktiga mänskeriet. Där, alltså där var man inneluckad i sig själv, här är man som mest social. Här kommunikerar man som mest med de andra. Där kommunikerar man minst med de andra. I det hela taget, icke in och alls i det hela taget. Men här kommunikerar man, det är alltså mig kommunikativ tillväxtesplan, det riktiga mänskeriet. Där älskar alla hinanden. Och alla vill mötas, alla vill förenas med hinanden. Det blir ett kul och blod. Det är alltså, man kan gott säga att det är också det mest erotiska tillväxtesplan. Men det är inte erotik på den leveplan som vi känner. Det är alltså en upphöjd form för erotik. Alltså det är sexualitet, man alla älskar hinanden. Och där finns kun ett kön, det finns inte man och kvinna. Nå, men jag skulle komma in på cellhistoriet. Det kulminerar ju här, men så säger Martinus att det är som cellhistoriesväsendet. Alltså de har ju upplevt allt som finns och upplever i den åndliga världen. Genomgått miljonvis av år. De har blivit mätta på lyset. De har blivit totalt mättade på lyset. Och vad upplever det så? När du kommer in i cellhistoriet. Ja, det som tillträcker fantasin, det är alla de mörka upplevelser. Cellhistoriesväsendet upplever alltså det här med att dräpa och få makt. Att övervinna alla. Att bli mäktig, att bli den största som det mest eftersträvansvärd. Alltså det är mörket som är primärt. Och så huskar det alla de upplevelser de har haft i den tidigare spiral när det var plantor och dyr. Och så huskar de allt det mörka, att de kunde dräpa, att de kunde bli mäktiga, att de kunde bli härföra och kriga och kunde bli mäktiga. Hvordan kan det vara? Ja, men det, i Guds perspektiv är det ju inte något ont. Allt är möjligt att uppleva. Mörket och lyset är liv som nödvändigt. Men hvordan kan det vara att man upplever det mörka här? Jo, för det man har allredan upplevt det lyse. Det lyse guldkopier, som Martinus kallar det, den extasen, i tidigare utveckling, alltså i tidigare tillväxtesplaner. I en inre värld. Här upplever man alla det lyse. Så vi ser att i det riktiga mänskeriet är vi maximalt våne. Vi är våne, vi har dagsbevisen, vi sover, vi behöver inte vila. Allt är så spännande att vi är våne, vi är sociala hela tiden. Och här sover vi, kan man säga, det eviga livets sovesäl. Men det är extatiskt, alltså det är det mest fullkomna. Där upplever man sig själv liksom god upplever livet, upplever man sig själv som godomen i sitt eget univers bestående av erinringar, alltså hukommelse. Nå, så ser man här att här vilar vi nästan inte i det hela taget. Vi behöver inte vila för det är spännande. Men så efter honom, som jag tänker, så begynner sällighetsenergin, alltså hukommelseenergin, att verka. Och visdomsriket, där behöver man träcka sig tillbaka lite emellan. Och det är alltså en tillsvarighet till det som vi kallar sömn. Och så upplever man det lyse guldkopier. Och här upplever man än mer det lyse guldkopier i den gudomliga världen. Dagsbevisstheten är att man följer sig ett med god. Och det är inte någon forskel, alltså man är på det allra högsta nivå som kan tänka sig. Så har man upplevt och blivit totalt mättad av alla de lyse guldkopier. Vad är det så som är kontrasten? Ja, det är mörker. Man vill uppleva mörket i en ny variation. Inte på den samma måde. Men det är liksom man kier i ett familje... album, ser man så på danska, med fotografier. Jag var på rejse där och jag upplevde där, jag har alla mina släktingar. Och det var han och det var hon och det var där. Men efter honom så är det inte något, jag vill rejse igen, jag vill uppleva igen.
Det är inte nog att man upplever guldkopier. Jag vill uppleva något liknande. Inte helt detsamma. Jag vill göra en ny reise. Så begynner man att längas efter nya mörka upplevelser. Och det allra, allra första nya upplevelser för sällighetsväsendet, det är att man begynner att äna en yttre världens existens. Man begynner att äna lys och mörker, kolor och varme, regn och törvär i den yttre världen. Hur gör man det? Jo, man kan se det som vi kallar plantor och blomst. Det är antenner. Det är antenner i den fysiska världen. Men planteväsendena befinner sig på det andliga plan. De kan inte föla smärta, de kan inte föla lidelse. Men de sällighetsväsendena som begynner att stimuleras är yttre intryck. Men det är inte ordvikligt ett sansesätt så att ni kan uppleva realistiskt i kalkon än. Det är liksom att man begynner att kika på familjealbumet med alla fotografier. Och så efterhand så får man en tv, alltså fjärnsyn. Och så kan man uppleva lite, men man är inte där, man befinner sig på rånlig plan. Och så begynner man att uppleva lite på rånlig plan. Och så plötsligt så blir det förstört. I Kennegata, om man har en dålig fjärnsyn mot här, så plötsligt så blir det snö på bildskärmen. Så kan man inte se något i det där. Nej, det var då ärligt. Alltså, sällighetsväsen tänker inte så. Men plötsligt blir det avbrott. Det som man längs efter blir avbrott. Nå, så längs det, så må jag pröva få kontakt igen och få den frekvens så att jag kan uppleva mer och mer. Varför blir det avbrott? Ja, det är för någon som fäller träer och någon som röker plantorna upp sig. Det är inte någon smärta, det är inte någon lidelse, men det är avbrott på det som sällighetsväsen längs efter. Men efterhand så kan man uppleva mer och mer, och så när man begynner att närma sig dyreriet så kan man alltså begynna uppleva mer, och man är vid att utveckla sansesätt. Han talar bland annat om köttspisande plantor. Köttspisande plantor och alltså är övergående. Men det är intressant att planteväsendena, de sover på det fysiska planet. Och de är vårdande på det andliga planet i sällighetsriket. Dyrene, de har vårdnat upp på det fysiska planet och sover på det andliga planet. Det är alltså forskaren, det är en stor övergång mellan planteväsendet och det dyrväsendet. För definitionen på ett dyr, det är ett väsen som har vårdnat upp till det fysiska planet. Det har inte planteväsendet ännu. Och så vårdnar vi upp och så begynner vi i vitt gott att dyrna de ska sova. Och där är det väl den sista resten av de guldkopier som de degenererar mer och mer. Och de degenererar helt när vi kommer in i det riktiga mänskeriet, så är vi så kommunikativa och så vårdnar och så spännande med samvärde med innan att man behöver kul. Och tänka sig tillbaka och vila. Men vilan begynner, som jag ser det, i visdomsriket här och kulminerar i sällighetsriket. Ja, det är mina tankar. Alltså en form för ordentlig forskning. Och livet vill visa om det är helt korrekt. Ja, vi var inne på symbolen där igår, så det ska vi hitta. Det är alltså sällighetsriets sista rest för oss. Det är paringsakten alltså. Och när den försvinner så är vi beredda att bygga upp en ny form för sexualitet. Och det är ju den dubbelpolade sexualiteten. Så den kommer att avlösa den här instinktiva sexualiteten. Tack för mig. Och tack för att jag kunde hålla ut för det är helt lätt. Vi tager en halv time pause til kvart i.